Jag håller på en studieresa där och jag har en liten världsnyhet att visa här i Vänforsbäck. I alla fall en världsnyhet för Vänforsbäck är det, tror jag. Jag ska prata om energi i en hållbar framtid. Och det passar ju alldeles utmärkt en sån här dag. För tittar vi på den här stora stjärnan som lyser uppe på himmelen, så är det ju vår främsta källa till energi här på jorden. Och funderar man lite grann på det, så är ju den här solen ungefär 8 minuter bort vad det gäller värmen. Det tar alltså 8 minuter för ljuset att komma ifrån solen ner på jorden. Och tittar man på mängderna så är det ju ofantliga siffror. Det är tal med 22 nollor kilowatt. Och man kan bena ut det där. Men det man handlar på så småningom, det är att den här solen som belyser jorden, det är ungefär 13 000 gånger mer än vad hela mänskligheten använder idag. Och det innebär ju att mindre än en timmes solljus står för hela mänsklighetens energibehov per år. Och då kan man börja fundera på, vad är vi egentligen för nötgärnor här på jorden som håller på att pumpa upp olja? Vi gräver bort stenkol från jordskorpan. När vi får in 13 000 gånger mer solenergi än vad mänskligheten behöver. Och det är där givetvis lösningen för framtiden ligger, va? Sen tänker ju människor väldigt ofta i de här banorna att ja, men bara vi byter till något förnybart så löser allting sig. Nja, riktigt så är det inte. Därför att börjar man titta på vilka energimängder som vi använder framförallt i västvärlden, så är det sådana enorma mängder som är fullständigt orättvisa jämfört med de människorna som inte har tillgång till energi. Eller i väldigt liten omfattning. Och hållbar utveckling är ju för mig inte bara i framtiden. Det är givetvis också i rymden, alltså i rummet på jorden. Det handlar om en hållbar utveckling där även alla människor på hela jorden har rätt till samma levnadsstandard. Och det finns ju helt klara vetenskapliga samband mellan tillgång till energi och välfärd. Det här med energitillgången. Solen är i princip den enda förnybara energikällan. Ja, vi har tidvatten och vi har geotermisk energi. Men inte i Sverige. Det finns ingen geotermisk energi, det finns inget tidvatten. Och framförallt om man har varit på studieresa till Holland och inser man att nej, det finns nog inget tidvatten i Sverige. Den här decimeter som är i Holmsund, det är skrattretande. Energitillgången. För en månad sedan, den 20 april, så var det en nyhet på Svenska Dagbladet. Man hade hittat en stor oljefyndighet i Nordsjön. Den här fyndigheten var på 150 miljoner fat olja. Och ett fat olja är ungefär 159 liter olja. Om man tittar på jordens oljeanvändning så räcker det i 2 dygn. Det är alltså mer än 80 miljoner fat per dag som vi använder olja. Och den här fyndigheten var på 150 miljoner. Det blir alltså 2 dagar. Är detta en stor oljefyndighet? Nej, det är ingenting, va? Det är 2 dagars oljeanvändning i världen. Oljan är ju en energikälla som har smort ekonomin i många år. Oljan är ju också en energi som vi vet håller på att ta slut. Alla har hört talas om peak oil. Nu pratar man i termer om peak oil. Det är inte bara oljan som peakar, det är vattnet som peakar, det är stenkolen som peakar, det är järn som peakar, det är 8-9 mycket väsentliga ämnen som människor använder som peakar. Man har alltså tagit ut mer än vad som är försvarbart. Det kommer inte att räcka, det kommer att ta slut. Och egentligen i de här sammanhangen är det fullständigt oväsentligt om det tar 10 år, 15 år eller om det tar 50 år. Det kommer att ta slut, vilket innebär att framtiden kommer att se helt annorlunda ut jämfört med hur den ser ut idag. Varför pumpar vi upp olja? Ja, ett fat olja, 159 liter, det kostar mellan 3 och 5 dollar att producera. Och det är den enkla anledningen. När solenergin är 13 000 gånger mer än vad vi behöver, så är oljan så fruktansvärt billig så att vi väljer den istället.
för solen. Hej! Ja, hej Albin. Ser vi på situationen i Sverige, det här är givetvis ett globalt, en global fråga. Ser man på situationen i Sverige så kan man uppdela det ganska enkelt och säga att ungefär en tredjedel av den energin vi använder, den går till att bo. En tredjedel går till våra transporter och en tredjedel går till konsumtion, och det är mat och varor. Det är en grov indelning, men det är lätt att komma ihåg. Om man nu tittar på de här tre delarna, vad är då hållbart? Ja, till uppvärmning, till boendet, till varmvatten, så är det givetvis förnybara energislag som bioenergi. Och bioenergi är i grund och botten solenergi. Den kan man ju ha i olika former, i form av fjärrvärme eller i form av flis, pellets, allt möjligt. Biobränslebaserat. Ser vi på transporterna så är det en fråga som har kommit på tapeten på senare år. Och man tror mycket på utvecklingen genom att utveckla elbilar. Men jag ser elbilen inte alls som en lösning. Det är bilen som sådan som måste bort ur vårt tänkande. Därför att det inte är hållbart att vara en sitt och köra omkring i en bil. Och det är därför jag berättar den här världsnyheten. Det här är ett kollektivtrafikkort som man köper. Man laddar det med pengar och så kan man resa med vilket kollektivtransportmedel som helst, inklusive cyklar. Buss, tåg, spårvagn, cykel kan man använda med det här kortet. Det som saknas i det här är givetvis att man måste ladda med pengar. Det ska vi göra gratis givetvis. För det är då vi kan få bort bilarna. För då får vi en sån enorm omfattning på kollektivtrafiken att man aldrig behöver lära sig någon tidtabell. Det bara ställer sig vid busshållplatsen så kommer en buss inom 5-10 minuter. Och för våra trakter är det kanske lite väl utopiskt, men jag tror ändå att det finns en stor möjlighet i att tänka på det sättet, och det kanske blir inte var 50 minut men kanske var 15 minut. Och det har vi nog tid med att vänta. 15 minuter. För då är ju, vad kan vi göra? Ja, för det första så måste vi börja tänka om helt och hållet. Därför att det sättet som vi lever på idag är ju baserat på materialism. Och det är ett sätt som inte håller. Det är absolut inte hållbart att fortsätta med det här sättet att den som äger mest när de dör vinner. Va? Och vad måste vi tänka om då? Jo, det är tre saker. Vi måste börja tänka exergi istället för energi. Och vad skenar då? Jo, exergi, det är energikvalitet. Energikvalitet kan man enkelt uttrycka med att en viss slags energi går att använda till olika ändamål. Och vi måste använda rätt energi till rätt ändamål. Vi ska alltså inte använda mycket högvariga energislag som el till uppvärmning. För uppvärmning är den absolut lägsta energiformen vi kan tänka oss som vi har nytta av. Och då kan man prata om exergiförbrukning. Och det ska vi inte göra. Nästa sätt som vi ska tänka om, som jag redan har nämnt, det är att tänka livskvalitet och inte materialism. För vad är det vi blir i slutändan? Jo, det är lyckliga. John Lennon sa ju en gång, jag lärde mig i skolan någonting. De frågade mig vad jag ville bli när jag blev stor. Och jag sa lycklig. Och då sa de, du har inte förstått uppgiften. Och då svarade han mig, jag har inte förstått livet. Mm. Och det är mycket klokt. Det tredje, det är att vi måste betrakta människorna som tänkande varelser. Och som samhället ser ut idag så blir vi betraktade som idioter allihopa. Med all reklam som vi påverkade och så vidare. Praktiskt sett då? Ja, på det personliga planet. När jag cyklade hit, och jag har en känsla av att jag är i stort sett den enda som cyklade hit. Jag cyklade från Brom. Det tog 45 minuter. Jag räknade ut på den turen att jag vann faktiskt 1,5 timme genom att cykla istället för att ta bilen. Och då kan man ju fråga sig, jaha, hur går det till då? Jo, men man måste ju titta på helheten. Jag cyklade 45 minuter, hem tog väl ungefär 40 minuter för det var ganska bra motvind. Det är alltså 1 timme och 30-40 minuter någonstans. Hade jag tagit bilen hade jag tagit 40 minuter, så då förlorade jag 1 timme. Men ska jag ha samma livskvalitet, då ska jag ju ut och motionera 1,5 timme. Så då var jag vunnen 1,5 timme istället. Och på den tiden jag cyklade så tänkte jag faktiskt igenom hur jag kunde berätta den här historien om den här cykeln. Och det hade jag inte kunnat gjort om jag satt i bilen och körde, för då måste jag titta på vägen. Så då var jag ytterligare 1,5 timme. Så det tog ju närmare 1,5 timme kortare att cykla hit istället för att ta bilen. Och det är på det sättet vi måste börja tänka. För det är det som är livskvalitet. Mm.
Jag har sagt boende, transporter. Vi måste tänka om. Det tredje som jag nämnde, det är maten, konsumtion. Och det är det givetvis också att tänka om. Vad som gäller där, det är att vi måste minska vår köttkonsumtion. Det är den största enskilda boven vad det gäller klimatfrågor och vad det gäller vår matkonsumtion. Det som är hållbart är uträknat någon gång och det handlar om max 70 gram fisk eller kött per dag. Men man behöver inte alltid äta kött. Det går ju att minska ner på det. Och vill vi ändå äta kött så kan man äta kött ifrån fribetande djur. Tack ska ni ha.